vill jag att resterande 4 killar i 76-kilosklassen tar kontakt med mig och står nere vid uppvärmningsytan. Amir Neko, Jakob Eidert, Vincent Olofsson, Hussein Jaboul. Minus 76, Amir Neko, Jakob Eidert, Vincent Olofsson, Vincent Olofsson och Hussein Jaboul. Då ska vi kalla upp även 100-kilosklassen till uppvärmningsytan under Norgeflaggan. Också det 100 kilogram weight division. Serkan Östen, Gladius, William Sam, Yamasaki, Jörgen Tannerstedt, Fight Zone, Max Olsson, Nässjö, Fredrik Österberg, Kristianstad, Per Birke, Yamasaki, George Dos Santos, Stjärnfält, Phoenix. Till uppvärmningsytan under Norgeflaggan. Vi kommer köra era matcher på matta 1. Vi går till start up shortly, the 100 kg division. Serkan Östen, William Sam, Jörgen Tannerstedt,